Så, välkomna till en ny film på SFI, C-kurs, D-kurs, kanske lite B-kurs. Tränar vi mycket på att skriva informella texter, informella mail, och informella, det är det här vardagliga språket. Formella är till myndigheter, det är mer korrekt skolspråk, medan informella texter kan vi använda vardagsspråk. Och nu vill jag ge er 30 vardagliga fraser som ni kan använda när ni skriver informella mail. Och här är några fraser. Du är alltid i mina tankar. Minns du när vi fiskade bakom huset? Eller älskar dig. Detta är vardagliga fraser vi använder i informella meddelanden, mail. Jag har skrivit mail och brev, men brev är gammalt. Vi skickar inte brev längre, vi skriver inte brev, men några gamla uppgifter på SFI är brev. Men det är mail som är det viktiga. Om ni tycker om mina filmer, tryck på gilla-knappen, skriv en trevlig kommentar, det hjälper min kanal. Vi drar igång och tittar, vad är informella mail och brev? Vi skriver informella mail till släktingar, kusin, farbror, moster, faster, kusin, morbror, familj, mamma, pappa, syster, bror, barn och vänner. Okej? Vi skriver för vi vill kanske berätta något som har hänt. Vi vill kanske fråga om något. Vi vill svara på ett mail som vi har fått. Och nu ska jag läsa och svara tillbaka på mailet. Kanske ge tips. Vi ska bestämma något, bestämma att vi ska träffas eller bestämma för att göra någonting. Vi kanske skriver för att vi vill ändra på något. Och här är då hur man kan börja ett informellt mail. Vi kan säga hej, det fungerar alltid. Hej är formellt och informellt. Annars kan vi använda tjena Erik, hallå Erik. Det är mer informella hälsningsfraser. Vi kan skriva hur mår du? Eller hur är läget? Hur är läget? Och detta är alltid bra att ställa en fråga tillbaka. Hoppas allt är bra med dig och familjen. Om personen du har en familj. Så den här filmen är bra att lyssna på till exempel när man städar eller lagar mat eller sitter på bussen eller tåget till skolan och bara lyssna på de här fraserna. Eller om du har penna och papper och du antecknar alla de här fraserna så att ni kan använda dem i dina texter. Tack så mycket för ditt senaste mail. Tack så mycket för ditt senaste mail. Tack så mycket för ditt senaste mail. Här kan du skriva om du svarar på ett mail för att visa att du
svarar på ett mail. Och det är viktigt. Det var roligt att höra från dig. Det var roligt att höra från dig. Det var roligt att höra från dig. Vad kul att du skrev. Det var länge sedan vi hörde sist. Det var länge sedan vi hördes sist. Det var länge sedan vi hördes sist. Det var lång tid sedan vi hade kontakt förra gången. Jag tänker på dig och ville bara säga hej. Jag tänker på dig och ville bara säga hej. Jag tänker på dig och ville bara säga hej. Denna frasen kan ni använda om det är ni som börjar skriva. Inte när man svarar på ett mail, utan när ni börjar skriva ett mail till någon. Vad händer i ditt liv nu för tiden? Vad händer i ditt liv nu för tiden? Vad händer i ditt liv nu för tiden? Vad har hänt? Något kul? Har du något kul att berätta? Jag ville bara kolla läget. Jag ville bara kolla läget. Det är väldigt informellt. Kolla läget. Hur är allt? Vi borde verkligen ses snart. Vi borde verkligen ses snart. Vi borde verkligen ses snart. Jag minns den där gången när vi kastade ägg på grannens dörr till exempel. Jag minns den där gången när vi... Jag minns den där gången när vi lurade vår lilla syster. Usch, nej, det hoppas jag inte att ni gjorde. Förlåt. Att ni skojade, ni skämtade med er storebror eller lillebror. Vad kul att du hör av dig. Vad kul att du hör av dig. Jag blir glad när jag läser ditt mail. Så här om ni svarar på ett mail. Du är alltid i mina tankar. Du är alltid i mina tankar. Du är alltid i mina tankar. Vet du vad som hände idag? Eller vet du vad som hände förra veckan? Vet du vad som hände idag? Eller förra veckan? När man vill berätta något kul, något intressant, något viktigt, något spännande. Eller, jag ville bara dela med mig av en rolig erfarenhet. Alltså det kan vara vad som helst. Något kul, något roligt, berätta en rolig sak. Har du hört den senaste nyheten om? Har du hört den senaste nyheten om? Här är det lite skvaller, berätta något kul. Har du hört den senaste nyheten om Mikael som är SFI-lärare? Nej, vadå, vadå? Han har blivit pappa nu, han har fått en dotter. Ny information, skvaller. Skulle du vilja göra något kul ihop snart? Skulle du vilja göra något kul ihop snart? Skulle du vilja göra något kul ihop snart? Det betyder, åh, jag vill göra något kul. Vill du göra något kul tillsammans? Jag längtar efter att få träffa dig igen. Jag längtar efter att få träffa dig igen. Jag längtar efter att få träffa dig igen. Minns du när vi? Kommer du ihåg när vi
snudde äpplen i, eller när vi åkte skridsko eller när vi hjälpte våra föräldrar att flytta. Här, något positivt. Du är en sån fantastisk vän. Du är en sån fantastisk släkting. Du är en sådan fantastisk vän, släkting. Du är en sån fantastisk vän, släkting. Man kan alltid lita på dig. Du ställer alltid upp. Du finns alltid där för mig. Jag uppskattar verkligen vår vänskap. Jag uppskattar, tycker om, jag gillar, jag älskar, jag uppskattar verkligen vår vänskap. Vän, när man är vän, vänskap. Nu börjar vi komma mot slutet. Jag skickar dig massor av positiva vibbar och energi. Jag, eller skickar dig massor, mycket, många massor av positiva vibbar och energi. Ta hand om dig och hälsa familjen. Ta hand om dig och hälsa familjen. Ta hand om dig och hälsa familjen. Om det är något du ska gratulera, grattis på födelsedagen, grattis till ditt nya jobb, eller grattis till er nya son, eller till er lilla son, grattis till er nya dotter, lilla dotter. Du gratulerar för att din kusin, din bror, din kompis har blivit mamma eller pappa. Sen avslutar vi med ha det så bra, ha det så bra. Jag ser fram emot att få höra från dig snart igen. Jag ser fram emot att få höra från dig snart igen. Det betyder jag vill att du ska svara mig. Jag hoppas du svarar mig snabbt. Jag vill det. Och sen till sist, puss och kram, eller om det är nära, kärlek i familjen, älskar dig, min bästa vän, eller min bästa syster, eller kära vän, eller kära bror. Så här fick ni 30, ungefär 30 fraser som ni kan använda när ni skriver informella mail redan idag. Tack för idag. Vi ses i nästa lektion. Ciao!